Ja, då tror jag att de Petra, du vet att du ska hämta nästa vecka. Så att... Vad var det du sa? Problem? Nej. Nej, inga problem. Okej, okay. Ska barn få leka som de vill, undrar jag. På dig. På. Johan, lyssna här. Har du själv lekt maktleka någon gång? Har du varit med om det här själv någon gång? Ja, alltså, det är klart att jag har varit med om det. Jag blir så jävla förbannad, alltså. Du, med en sån jävla idiot, en tjockskallig jävla nolla. Nej, men du, Johan, så, dessutom är min bästa vän. Johan, jag försöker prata med dig nu. Kan inte du... Men vad har jag gjort för Johan? Att känna det? Vad har jag gjort? Kunde du kanske varit lite mer delaktig i... Jag kunde varit mer delaktig. Kunde inte du vara delaktig? Nej, nej, Johan, kan inte du vara delaktig? Nej, det tredje barnet. Varför hela tiden lägga över på mig? Nej, jag lägger inte över på dig. Du kunde väl själv vara delaktig för det? Herregud, det var jag väl också? Vad helvete! Hur delaktig är du? Du springer på dina jävla melodifestivaler. Johan, stå upp! Ska jag vara hemma och sitta och föda sista fram barnen? Ja! Kan vi prata lite om barnen nu? Absolut. Har du själv lekt såna här maktlekar? Ja, men alltså det har väl hänt. Jag menar, jag pratade med Henrik här förut och jag menar, man kan ju skratta åt hur man var när man var liten liksom. Då hade man ju behov kanske av att liksom att positionera sig liksom. Hur tog de sig uttryck då? Vad förlåt? Hur tog de sig uttryck, de här behoven? Ja, men det var väl lite mer liksom kurragömma, att man gömde sig på... Man kunde gömma sig på kanske på toaletten och så kanske kunde någon, så kom någon efter och då låste man in sig och kanske hittade sig. Men hur var din egen skolgång egentligen? Johan. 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 Faktum är att det funkar. Rundan ja eller nej. De orden eller tvekan frambringar det här ljudet. Och då är ni ute ur leken. Det här kommer du ihåg, eller hur, Johan? Ja, ja. Tack så mycket för det. Det var så lågt. Så tarvligt. Vill du vara med igen? Ska jag få en chans till? Ja! Då är ni ute. Är du beredd? Jag är beredd. Men du har hiss där du bor. Det finns en hiss i vårat hus. Ja. Är det som med dragdörr eller öppen dörr? Det är med dragdörr. Ja. Och den använder du? Jag har använt den någon gång. Ja. Micke, har du hiss där du bor? Det finns ingen hiss. Jag bor i en tvåplansvilla. Jag kan gå upp för trappan. Du går upp för trappan. Men fan, du är ju kvar, Johan! Nej! Men Johan Ulveson, du är inte rädd för sånt, eller hur? Jag vill helst inte uttala mig under den här ronden. Överhuvudtaget! Du vill inte säga någonting? Jag tycker att det är väldigt besvärligt. Med ja och nej ronden? Inte direkt med ja och nej. Då är det tips från coachen med Johan Ulveson. Johan, yes. Göran Hägglund blev i veckan tårtad av en person som infiltrerat Kristdemokraterna. En slags sovande tårtcell. Ja. Är det vanligt med spioner inom svensk politik, tror du? Ja, alltså, det finns ju vissa belägg på att Annie Lööf är en spion som... Oj då. Vadå, Annie... Ja, hon är som en bugg i det demokratiska systemet. Alltså. Ja, skulle du kunna tänka dig att infiltrera något parti? Alltså... Herregud, skulle du kunna tycka det? Ja. Hur länge har du hållit på med det här? Ja, men jag har hållit på ett tag, men jag vill ställa en fråga till dig i alla fall. Ja, men ställ din fråga. Jag vet ju vad du ska fråga. Jag har ju försökt byta ut dig, har du inte? Ja. Och nu jag... De försökte byta dig, men du kommer tillbaka. Du är som en jojo från helvetet. Kommer upp... Alltså... Det är som... Fattar inte du? När det är noga. Fattar inte du? Du får ju Anders Timell att framstå som en intellektuell gigant. Herregud! Skulle du kunna tänka dig att infiltrera något parti? Ja, det skulle jag kunna säga. Men jag sitter och tänker faktiskt att vi har haft många år tillsammans. Ja, vi har ju det. Det lät inte så nyss. Nej, men jag tände väl till. Jag har ju lite dåligt humör. Jag har ju en hjärtskada, så att... Det är okej faktiskt. Då. Hur skulle du gå tillväga då? Skulle du liksom
gå in i ungdomspartiet först om du var. Där har det är precis. Precis. In i ungdomspartiet. Det är mitt i prick. Ah, okay. In i ungdomspartiet. Indirekt i ungdomspartiet. Redan som ung så där. Ja, ja men det är precis. Redan. Man börjar som så att säga. Ja, man börjar precis, man börjar som ung in i ungdomspartiet. Precis. Mitt. Man lägger förlossningssalen i partiet. Ja. Det är så otroligt välformulerat. Det är precis så du tänker. Det är precis exakt som det är mitt i planen. En bra spion, han vet inte om. Nej, det är väl en bra spion, han vet inte om. Det är ju så jäkla klart och tydligt, mitt i prick. Det är mitt i prick där, ja. Nu har vi gått tillbaka till den här tårtningen i alla fall. Ja. Vad tycker du om tårtningar? Ja, det är roligt att du frågar det. För att den här tårtningen, det är ju ett resultat av ett samhälle som har liksom glidit in i någon slags skymningslandskap som vi inte... Hur går en tårtning till, rent praktiskt? Ja, rent molekylärt så är ju... Det är ju att det kommer in luft i den här gräddmejeriprodukten. Luft i grädde? Ja, alltså man slår in grädde i den här mejeriprodukten. Och det är ju alltså helt enkelt molekylerna som förändrar sin struktur. Och därför pöser den upp liksom. Och sen... Fluffa tårtan innan så att säga, man den träffar. Nej, men alltså innan man lägger grädden på. Så att, annars så glider det kanske för mycket i väg. Och man vet inte, kanske inte riktigt varför. Ja, man vispar. Men kan inte, du kanske kan förklara. Man vispar. Man vispar. Ja, man visst. Ja, det var en korta historia. Ja. Hur gör man en bra tårta då? En bra tårta, alltså, då börjar man ju med liksom det här, det är väl vete då som växer ute på åkern. Då måste man ju gödsla först och sen så ska det, hur ska man med det? Va? Hur gör man med vetet då? Man gör med vetet. Nej. Ja, hur gör man med vetet? Fan, fattar du dåligt? Man låter det först växa. Ja, men vad fan du... På åker. Ja, men det har jag ju sagt. Jag har ju sagt det. Du sitter ju inte här för att säga samma sak som jag har sagt. Okay. Jag har ju sagt, man låter det växa på åker. Sen skulle jag få lite hjälp av dig, eftersom du är från landet. Och du kan väl, det enda du kan är att sitta och mjölka. Jag vill inte... Du tycker du är taskig, Johan? Man vispar grädden och sen så lägger man ihop, man lägger ihop det till en tårta och sen så men lägger man ihop den. Det är klart man lägger ihop det till en tårta, var det som var frågan. Vad fan ska man lägga ihop det till annat om man inte lägger ihop det till en tårta? Är du inte klok i huvudet? Jag är ingen expert. Johan Ulfesson.